Så vad fan gör min gubbe? Ja, ah, så det är okej. Det är väst om kabanin och trälinje. Så han är mot Vereshnik då alltså? Träffar han en gång? Jag spanar inte vid Valis. Alltså jag kommer typ landa snart och skjuta han alltså. Alltså han typ... Ska jag åka typ till T-Snipe då? Jag tar hand om honom då. Bros, vart är du? Jag hör dig skjuta. Fick du honom? Jag fick ju slut på... Vänta, kolla om jag fick minus. Jag kommer bakom honom nu. Ja, jag har med T-Snipe. Minus två har jag. Har du dödat han? Han borde vara död. Han la en smoke nu, what the fuck? Jag går alltså, inte att minus. Åh, oh, det är klart! Jag dödade han. Fick han till snubbe? Jag dödade han, den här snubben. Han som var nära mig? Nej, han som du sköt på först. Aha, jag fick en till snubbe. Bra. Är du uppe på T-Snipe? Ja, du hör mig skjuta. Ja, men... Jag vet då. Jag är uppe på T-Snipe nu med cykeln. Jag är tvungen att fucking landa planen för att vi ska få döpa han. Skämt! Horun, jag håller käften. Jag sköt hans vapen. Träffade han. Han låg ju för fan varit död innan du dödade honom. Nej, han låg och han såg på energin alltså. Det finns inga så här fina områden typ. Det är betongdjungel. Hey! En kille springer rakt emot mig, ser vi? Va? Han dog direkt. Såg du det där eller? Jävlar vad stark han dog. Såg du han däcka? Gulag, det är Watnik. Aj shit vad synd. Ja, så fan vad OP det här vapnet det här, seriöst, what the fuck? Jag drog hans grejer. Lille gula. Oh, jävlar. Oh shit. Ah! Ah! HS död. Nice. Åh, oh, jag klickade i horunge. Fan, hur missade han allt på mig, jag förstår inte. Hörde ni att jag suppressade? Ja, som fan! Det såg ut som att du träffade han typ. Olag. Shit, vad söta grabbar alltså. Kan han döda den här horingen? Det är filer. En kille precis vid väggen! Precis vid väggen, här! Okay. Vid öppningen. Han är exakt här jag är. Såhär, en meter bredvid mig typ. Han står och pikar tror jag. Klickar han va? Han backar. Åh, oh, skott. Åh, oh, han skjuter på dig. Jävlar. Mm-hmm. Han är utanför ju. Nej, han gick in. Du är säker? Ja, tror det. 100%. Tror jag träffar han. Ja, han bladdar. Jag ska döda zombie. Mm. Är det fler? Jag dödade zombie. Jag tar skott som fan. Ja, det är en till. Det är två till. Åh, oh, jag kan inte... Jämn dig, jämn dig. Vänta, jag kommer bra. Så jag kommer. Försöka backa på gamla. Jag dödade han. Ge mig dig. Han är här. Han är close. Close, okej. Okay. Jag bröt hans ben. Nice. Jag pushar bakom han. Håll i levande bara. Han är i grusken. Okay. Är det han som skjuter? Nej, jag skjuter. Okay. Träffa han igen. Är han bakom er? Uppe på kullen? Okej, okay, ja. Jag flankar han. Sitter jag bakom honom nu eller? Eller är det bros? Nej, det är jag! Okay, han är där. Okej, okay, bra. Nej, han skjuter fortfarande. Han ligger där. Vad fan? Han är fortfarande där. Nu har han död. Åh! Det är jag. Inga bandage. Chick nugget. Alltså, ofta ingen av oss dog. Alltså, va? I coola. Vad sjuka vi är, alltså. Hey, cool. Hey, cool boys. Ja, du får ge mig en också, alltså. Jag är fett lång. Mm. Jag har flera... Gick i röda längre. AK och kovra på mig. Åh, shit alltså. Han skjuter zombies. Jag ska gå upp på sidan och dra han. Så jag hjälper dig, Janne. Kanten. Bandage wound. Oh shit. Never leave a man behind. Jag är död. I'm dead. Behöver du blod? Ja.
Jag bara, vad är det möjligt för att komma över? Tänk om jag haft en epinefrin, det hade varit okej. Ska jag dra dig? Det kanske jag inte kan göra. Det går inte. Va? Jag är nöjd. Hur länge är det? Kanske. Hur går det, Razer? Jag tror jag dödade han. Ta det lugnt, alltså vi kommer. Han är där. Det lät som två olika skottskott nyss. jag trodde jag hade burst på, så jag bara så här, jag klickade så här en gång, jag trodde jag skulle få burst, sen bara, jag sköt en gång och bara, han bara vänder sig om, jag bara, oh shit. Vad helt efterblivet. Fan, vilket skott han måste ha på mig, vad hade han för sniper? Jag ska kolla. Oh, jävlar, den här zombie tackar sönder, what the fuck? Det är din röv eller bros? Ja. Gick du i cykeln? Ja, den står här borta. Eller vart är den andra cykeln då? Det gick vi förbi då. Ja. Shit. Den såg helt öppen. LK95 M24. Nice. Är den här på med huvudet knockades? When we rock, come equipped with game. You claim to be a player, but I fucked your wife. We bust on bad boys, niggas fuck for life. Plus, Pokey trying to see me weak, hearts I rip. Biggie Smalls and Junior Mafia, some mark ass bitches. We keep on coming while we running for your juice. Steady gunning, keep on busting at the top pink boots. You know the rules, Lil Caesar, go ask your homie how I leave you. Cut your young ass up, leave you in peace. Now be deceased, Lil Kim, don't fuck around with real cheese. Quick to snatch your ugly ass off the streets. So fuck peace, I'll let the niggas. Who shot this bunch of blocks? You finished! I'm gonna get a whole bunch of you bitch bad ass niggas! Why are you going out the way, yo? Det här är bros på vägen.